Men det bara utsikten ifrån den heliga platsen. Nu ska vi på dynga på lite färgen idag. Här. Jag går på en gång till här. Fan. Ska det vara så ska det. Ska inte hålla på med. Det ligger grejer här nu, men om jag dyngar på idag. Jag kanske inte hinner med hela dagen. Det tar väl en tid. Får se. Man måste dynga på lite som sagt. Det duger inte att hålla på och fjutta. Man måste. Den här spaden här, det är en klinod. Vad är det för någonting? Vad har man sån här till? Är det planteringsspade? För kan det vara så? Den spar vi. Vi är sparsamma, vet du. På Fribacken spar vi allt. Kan inte hålla på och kasta grejer. Kan vara bra att ha. Det ser ut att vara vinterfrukt det här. Det ska bli intressant att se vad det blir. Det där trädet trodde jag var mulat, vet du. Men dovhjorta, råbocka, de misslyckades. De fejar hornen. Tänk till lite. En morgon tänker, jag förstår när man vill upp hjärnan. Då kommer mycket tankar nästa dag. Kommer mycket tankar. Titta vad fin dillen här. Nu är det 3 kronor där man ska ta. Man ska ta kronorna först. Sen är det rödbetor, det är röda betor. Och purjolök. Konstiga rader, de går som ett V. Och gurka bakom där. Och sen är det grönkål bakom där. Sen är det morötter. Det är organiserat. Och solrosar. Vad heter de här blommorna då? Jag gillar färgen. Jag gillar färgen som sagt. Jag försökte få dem att komma här borta. Nu ska vi se om pumpan här. Titta Lars. Tävlingspumpan. Vad har vi? Här har vi ämnet där. Den där lilla gula där. Den är 3 centimeter nu Lars. Kom ihåg det. Kolla på kålerna. Oj, grönkålen där borta. De är stora. Och inga kålfjärilar ännu. Jag har den turen. Den här pumpan här. Det regnade lite igår så han varit för lite ren. Damm på dem. Damm som sagt. Lars, han tycker jag ska måla mer. Lars, jag har mycket att göra. Jag ska dra på den där gula väggen här borta. Jag har fagat på den också. Det är signalgul där, ser du där Lars? Den måste målas. Den ska målas. Men du vet, det är skönt att slippa korta på stegar. Och färgen kostar ju 429 spänn för 5 liter. Och den här ska dras på. Jag ska bara skrapa den först. Det räcker till den och den väggen kanske. Och sen den här gula väggen här. Här är det mycket att plocka den Lars. Förstår du? Och sen ska vi måla det vita här bakom. Jag får ta den allting. Och sen har vi de här vita sprötterna här. Här är det stegjobb. De här. Här är det så duger den där gula väggen. Här ser det bra ut. Ja, för sig så kan man gå på med gult vart efter. Ja, det grönt där uppe förut. Det var jävligt snyggt. MP-färgen grön. Vi är de gröna, vi är de vide. Vi står stammen, sid om side. Här får det vara duga. Här får det duga. Vi är de röde. Vi är de vide. Vi står stammen, sid om side. Det går på, det bara ta på sig arbetskläderna och dynga på. Det är ingen som man kan vänta på, utan det måste man får passa på när det går Lars. Det går inte att hålla på och vänta, vet du. Skjuter man på grejerna, det blir det aldrig gjort. Jag gör det möra, säger man. Det håller inte. Man måste alltså dynga på bara. På med långkalsonger om det är kallt, vet du. Och sen ut och dynga på. Jag ska ta lite, det är söndag idag, kan ju vila lite. En stund. Det blir varmare, det är kallt att gå med kortbyxor ute så här på morgonen. Nu kan vi där, hej då.